Hej och välkommen till mig. Nu så tänkte jag testa att dricka en Red Bull Tropical Edition. Tropisk smak, står det där. Jag vet inte hur bra ni ser för att den här burken är gul och texten är gul. Eller, den är väl egentligen silvrig men burken är gul så det syns inte jättebra. Där ser den ut i alla fall. Kopp har ju extra pris på sina Red Bull den här veckan om det är någon som vill köpa Red Bull om det var länge sedan ni drack det. Den här köpte jag för 10 kronor. Jag tycker annars att Red Bull är väldigt dyra på tanke på hur lite det är i dem egentligen. Jag tror en sån här burk liksom ligger på kanske 13-15 spänn och då kan ni få andra energidrycker för liksom mycket mer. Vi kan ta en Monster till exempel. Den kanske kostar 17 men då får ni ändå 500 ml. Vilket är ganska mycket. Och det här är liksom 250 för 15 spänn. Så att ni förstår säkert vad jag menar. Eller var jag vill komma någonstans. Tropiska frukter. Det är väl typ ananas, papaya. Citron kanske, vet inte. Mango. Ja, någonting dit i alla fall. Men jag tar och smakar på den här då. Det var så jag misstänkte. Att den här skulle smaka mango. Jag vet inte varför, men jag stod i affären idag så tänkte jag okej, den här smakar säkert mango. Och sen så kom jag hem och dricker den här nu. Jag tror inte jag har druckit den här innan. Jag har ingen minne av det i alla fall. Jag har ingen minne av att jag har druckit en gul Red Bull. Jag har druckit några andra Red Bull, men inte så många. Jag drack och drack, men jag drack väl kanske någon Red Bull i veckan, kanske inte riktigt så kanske heller, men ja, någon gång ibland så drack jag det på gymnasiet. Så att det är väl egentligen därifrån jag får mina minnen när det gäller Red Bull. Så, ja. Nej, men jag tyckte den här var väldigt god. Den smakar väldigt mycket mango, men jag tycker inte smakar så mycket annat. Jag trodde faktiskt att det skulle smaka mycket mer andra frukter om den här. Men om ni dricker Red Bull, skriv jättegärna i kommentarsfältet vilken Red Bull som ni tycker är bäst. Eller egentligen godast kanske man ska säga. För ni kanske tycker om en vit Red Bull eller en blå Red Bull, men ni kanske föredrar egentligen något annat. Hoppas ni tyckte om den här videon, ses i nästa video. Ha det bra, hej då!